Hammarby anfall i kvällens match på Söderstadion. Kim Bergstrand tillbaka efter skada, visade offensivlusta i början av matchen. Som blev ett eldprov för Liston Söderbergs unga oprövade västeråsare i rött. Hammarby tog initiativet direkt. Jean-Paul Wonderburg till Hasse Eskilsson som ingen i hela västeråsförsvaret håller reda på. Och Hasse Eskilsson gör 1-0 till Hammarby på ett mycket bra sätt. Och Eskilsson saluterar själv målet på sitt speciella sätt. Och detta var upptakten till en mycket bra Hammarby-period. Här ser ni exempel på det. Kim Bergstrand, Peter Törnqvist och Peter Berggren där ute. Och bakifrån kommer Jens Gustafsson. En gång och två gånger, men inget mål den gången. Västerås hade nästan ingenting framåt. Vägde för lätt i kampen med robusta Hammarby-spelare. Det här är det bästa i den första halvleken. Joakim Gunnarsson skjuter, men Per Fahlström behöver inte ingripa. Bäst från Västerås sida så långt. Men här kommer en farlig frispark. Som Johan Svensson slår och som Per Fahlström räddar ekvilibristiskt. Och samme Per Fahlström sätter igång ett Hammarby-anfall strax därpå. Peter Törnqvist, Kim Bergstrand som ofta var inblandad i Hammarbys offensiva förhavanden. Och Peter Törnqvist nickar och så kommer Bergstrand där igen och så är det 2-0 till Hammarby. Ni ser hur nära det är att Peter Törnqvist får bollen i mål, men det gör ju istället Bergstrand. Och Liston Söderberg verkar nästan uppgiven i paus. Nej, Hammarby är bra. Jag har sagt att vi jobbar mycket med mentala, men det är många spelare som har mentala brister hos oss. De törs inte det riktigt ordentligt. Det är några spelare, det går inte mot Hammarby, då ska man ha 11 fräscha. Vad sa du i halvtid? Nej, vi pratar om just den här saken. Vi ser ju framåt, det här laget är inte klart på långa vägar, så vi tycker inte det är så märkvärdigt. Har du gett upp den här matchen? Nej, det har vi inte gjort, det hoppas jag inte de har gjort, det har inte jag heller. Men vi tittar framåt. Det är ett lag under utbildning och det är en tuff match för dem. Ännu tuffare för västeråsarna blev det i andra halvlek. Här kommer Kim Bergstrand igen. Och där inne finns Peter Törnqvist. Och så är det 3-0 för Hammarby. Som spelade med 8000 drygt gungande, sjungande supporters i ryggen. Och Peter Törnqvist gör sitt andra mål för matchen. Den här språngnicken var ju läcker att skåra. 4-0 till Hammarby. Och så fick då Västerås visa att de kan också. Nummer 10 där, Thomas Andersson, har gjort 14 mål hittills. Det var han som spelade fram och det är Joakim Gunnarsson som gör 4-1. En reducering efterlängtad sådan för Västeråsspelarna. Men bara 2 minuter senare nickar Jean-Paul Wonderburg in 5-1 via marken. Och det blir så småningom 5-3 till Hammarby som var klassen bättre än Västerås i den här seriefinalen.